Nu är vi ute på sjön. Hepp ohoj! Premiärturen. Vi ska ta sjövägen till stugan, tänkte vi. Och fortsätta upprustningen. Ja, projektet fortsätter. Båten är full med prylar. Det är bord och stolar till vår veranda. Vi har solpanel, vi har ved. Ja, jag vet inte, det är en jävla massa grejer. Massa kaffe, god mat. Så att, ja, nu är vi på väg in genom en kanal här. Vi är snart framme vid stugan. Kommer en udd där, stugan är framme. Tar vi oss ända fram till stugan med båten, då har vi ju sparat mycket slit och svett, kan jag säga. För att det är så mycket grejer så att man hade fått gått så många gånger. Ja. Ja, vi sparar ju verkligen energi genom att ta båten. Så ser vi på någon fisk sen då. Ja, fiska ska vi testa att göra också ikväll sen. Men vi har nämligen ingen mat med, så jag räknar iskallt med att vi får fisk. Ja, dra upp någon gös kanske ikväll då. Ja, gös. Eller du gillar ju gädda. Gädda och snabba makaroner. Jag tar gäddan. Och ett annat ben när jag kommer. Ja, det blir skitbra här. Flaggan hänger kvar, det är bra. Det viktigaste är att taket är borta, men flaggan är kvar. Exakt, det är det viktigaste. Ja, men tråkigt. Båda dörrarna är någon som har snott dem. Men flaggan är kvar. Flaggan är kvar. Ja, men jag tänkte vi lägger till här. Ja, det blir bra. Så du får vara hopp i landkallen nu. Jajamän. Då vill du gå rakt in här faktiskt. Det finns fina träd och knyta där. Ja, men det här blir bra. Här, kör vi det här trädet då. Ja, det blir perfekt. Home sweet home. Det är fel. Det är fel. Det var bitsippor här. Ja, det är trevligt. Ja. Det var lite mörkt där. Ja, eller hur? Fan, den här lukten. Det är någonting. Stuglukten. Ja, stuglukten. Lite kol och... Inrökt. Väl inrökt. Ja, men Hasse hänger kvar också. Härligt. Jajamän. Han har vaktat. Han har gjort ett bra jobb. Ja. Han har hållit hela vintern. Ställningen hela vintern. Ja. Fan vad härligt det var här alltså. Ja, det är skönt. Magiskt alltså. Och fåglarna käkade upp fågelmaten. Men det var ju därför den hängde där. Ja, men exakt. Och vi fyller på till vintern sen. Mm. Vi har för lite kartor på väggen här. Ja. Måste skaffa mer kartor. Ja,
Ja, vi måste få ut hunden på någonting nu. Hon hon vill följa med. Ja, vi får hitta på något. Ja, men jag har en tur på gång som jag har spanat in. Det är en fjällvandring i Västerbotten igen. Ja, trevligt. Som jag tänkte att om du vill haka så kan vi dra dit i sommar, vandra lite. Mm. Lapplandsleden heter den, en nyinvigd vandringsled. Jaha. Den verkar jäkligt spännande faktiskt. Den ser kul att göra. Kanske antingen som en sommartur, men kanske fin att göra den på hösten. Ja. Vi får se. Den har jag funderat lite på, så den kan du haka på och ta med Saga. Ja, men gärna. Lapplandsleden. Lapplandsleden. Ja, jag var så grymt nöjd med Västerbotten förra turen. Mm, Marsfjällen där. Ja, det var riktigt bra. Mm. Och hunden var ju trött en vecka alltså. Ja. Jäklar, så det är det enda sättet att trötta ut hunden på alltså. Ja. Var ute, sova ute, vandra. Det är det. Ja. Annars är det liksom så här, spelar ingen roll om jag går ut och går flera kilometer i skogen här. Och så tittar de bara på mig när man kommer hem. Ja, men vad ska vi göra nu då? Liksom? Ja. Men det är lite du som har satt ribban. Sen hon var liten. Ja, alltså, man får börja äta upp det nu liksom. Ja. Det krävs lite mer för att tillfredsställa. Ja. Men hur som helst, där har du någonting att se fram emot. För det ska dokumenteras också. Om vi nu kommer dit, men vi ska kolla lite kartor sen faktiskt. Ja, men jag tror verkligen att det kan vara en fin, riktigt fin led att göra med hund också. Ja, hon skulle bli, både hon och jag skulle bli jävligt glada liksom. Ja, på att komma ut. Ja. Ja. Lapplandsleden. Lapplandsleden i, jag skulle tippa på att den är finaste, kanske september. September, ja. Ja. Får med höstfärgerna. Slippa lite mygg kanske. Slippa myggen. Ja. Vi får se. Ja. Ja, men jag hämtar prylar, ja. Ja. Kolla på det här, vet du. Ja, men kolla. Perfekt. Ja, men kan vi sitta och njuta av utsikten? Precis. Ja, vi tar väl en liten paus. Ja, gud. Det här funkar. Bra köp. Ja, har vi... Ett litet bord, två stolar, allt som behövs. Ja. Ett par dyner på de här kanske också. Ja. Eller inte. Då kanske man sitter lite för länge och latar. Ja, exakt. Då blir ingenting gjort. Vet du. Nej. Ja, det är ju riktigt nice. Mm. Kikare. Det glömde jag. Och det måste vi ha här ute. En riktigt bra kikare. Hur många gånger är inte vi har suttit här och sett Kungsörn cirkulera? Ja, men det är ofta rovfåglar här. Ja. Ja. Är det havsörn förresten vi kanske sett? Nej, det är nog är det havsörn, det kan vi bolag kanske. Ja. Mycket fåglar. Ja, men det måste vara. Om du har någon bra kikare hemma. Mm, jag har det. Jag har en riktigt bra. Mm. Ja, men ta med den. Den ska jag med. Ja, men ska vi kolla på solpanelen och powerbanken som jag har med? Har du med? Ja, jag fixar ström ut hit nu. Det är en riktigt fet powerbank alltså. Som vi kan ladda med en solpanel. Vi får kolla på den. Ja, men det måste vi kolla. Här. Här. Den här bad boyen. Jäklar. Vi får se om det är lite kräm i det här. Ja, kolla. Det är perfekt. Så här kan du ju... Dels kan du ladda allt med USB. Ja. Men du har ju riktiga uttagare också för elverktyg och sånt om du vill. Ja, jäkla smutt alltså. Så in med solpanelen här som jag tog med. Såklart. Måste jag ha en solpanel på väggen på stugan. Den här är riktigt fet alltså. Ja. Så. Här har du ju en... Jäklar vad stor den var. Ja, vikbar panel. Så den här kan du liksom, här kan vi hänga upp. Ja. På väggen här. Ja, men det är ju hål där. Ja, det är precis öglor här. Så jag tänker att vi ska göra fästen på flera ställen utvändigt här. Ja. Så kan vi hänga den beroende på hur solen ligger på stugan. Det är ju perfekt. Så hänger vi bara upp den och så gör vi något litet hål in genom väggen här. Ja. Så vi får in sladden och så kan vi ladda den här powerbanken då. Gud vad fräckt alltså. Så har vi liksom alltid ström i stugan sen. Och det är ju lyx alltså.
Ej, vad häftigt. Ladda mobiler och allt man behöver. Det kommer bli skitbra. Kanske till och med att man kan ha det på taket. Men då är det svårt att komma åt den sen. Man ska... Ja, det är sant. Ja, men det var kul att se den där. Ja. Kul grej. Finns på Naturkopparinget. Kolla. Och så gör lite reklam. Ja. Biolight. Jaha då, upp till bevis. Kör vi lite mos. Härligt. Ska vi på med våran oxfilé här sen. Och så har vi kaffe på gång här också. En liten espresso. Du får bara en. Ja, det kommer nog räcka. Kör den där jag kan. Ja, men jag hugger in. Jag är riktigt hungrig. Ta den här. Man viker den där på något snyggt sätt också. Precis. Ja. Oxfilé wrap. Oxfilé och pulmos. Och vacker utsikt. Verkligen. Nu börjar kaffet. Ja, vilken timing. Det, allting bara allting klaffade. Vattnet kokade upp precis när oxfilén var klar. Man kan nästan tro att vi har gjort det här förr. Ja, nu jävla styr vi fiska. Nu jävla drar vi upp. Nu, alltså nu är jag så jävla taggad. Jag är så hungrig, vet du. Vi måste ha köttbiten riktigt. Hej då, stugan! Hej då, stugan! Ses snart igen! Hoppas jag verkligen. Ja. Ja, men ska vi hitta någon vik här då, kanske? Ja, men det gör vi.
Dog den? Är det soppan? Här då, finns det en soppa? Det är soppa. Kanske var klämslangen. Ja, vi hoppas det. Ja, vi har ju åror. Ja, vi tar oss här. Det är bara ro. Jag har inte tränat idag så det kan ju vara bra att få ett styrkepass. We are back on track. Skönt. Fan, bara man kan ta sig hem. Ja. Jag ser, får igång motorn sen då. Ja. Ja, vad tror vi på för drag här då? Jag vet inte, det är ganska nära vassen. Hur djupt var det här? Då hade du sjökort där. 3 meter. Ja. Men du kör en sån kanske där. Skulle det vara... ja. Ja, den här är lite tyngsta laget. Ja, men den där tror jag... Ja, nu kör vi alltså. Börjar vi med en sån här. Slämmig. Slämmig. Jävel. Den tog... Aj! Den tror Fredrik på. Och där ja. Mm. Du får börja. Jag får börja. Du började ju sist och fick drog upp gädda där. När vi var i Marsfjället. Ja. Åh, kommer du ihåg dagen efter? Nej, det var så när vi käkade abborre. Ja. Fan vad goda den var. Mm. Jag käkade aldrig abborre när jag var gravid. Det skulle man tydligen inte göra. Nej. Det är därför du är som du är. Kommer en svan där borta också. Sätta draget i en svan. Ja, nej, det är inte att rekommendera. Nej. Nu. Sista kastet. Nej, men man ska väl, nu jinxar du det. Man ska, det är lite som skidåkning. Man ska aldrig åka första åket och sista åket. Nej. Det är då man bryter benet. Så kommer hända. Men det är jävligt svårt att undvika just första och sista åket. Men vi har sett mycket svanar idag. Mycket svanar. Mycket rovfågel. Ja, två stycken. Nå, jag såg en örn bakom dig precis också. Ja, 3 då. Fan vad häftigt. Så att det är ju jäkligt härligt att vara ute. Ja, verkligen. Och det här är egentligen första kvällen, men det känns som en så här riktig sommarkväll. Ja, att man det är liksom... varmt i luften, det luktar sommar liksom. Mm. Fågelkvitter. Ja, men det är på gång ordentligt alltså. Ja. Sjögräs på kroken, det är också sommar. Exakt. Det är vårtecken. Ja, men ska vi... Ja, vi börjar oss hemåt. Ja, jag tror det. Får vi försöka en annan gång helt enkelt. Ja, men. Ja, bara för det så slog det bakom båten. Gjorde det? Ja. Ja, men då nu. Det är inte sant alltså. Är det sant? Då kör vi. Nu sitter. Jag ser till och med var du vaken någonstans. Ta den nu, Peter. Oh, jävlar. Jag skojar. Fan, vad du lurar. Jag trodde fan att det satt. Ja, men nu. Nej, botten. Nej, botten. Ja, men alltså bottennapp är det väl bättre. Ja, det måste vara bättre än inget napp alls. Liksom. Ja. Ja, där fick man liten liten grönsak. Lite sallad där fick lite jag. Sallad. Där kan du ta hem och så kan du lägga det på din... Min lax. Din tallrik, din lax. Ja. Ja. Ja, men vi drar väl hem då. Ja, det gör vi. Och ni ska ha tack för att ni tittar på den här filmen. Tyvärr var det ingen action.
med fisket här. Tänkte att vi skulle få upp en någonting i alla fall. Ja, annars, det vi, inte så den här vi får ta upp det nästa gång. Det får vi göra. Men skönt ändå, vi har kommit ut ur stugan. Mm. Och tagit massa grejer. Ja, dragit massa grejer, dragit igång projekten där ute. Så att det har varit en härlig dag. Ja, det var riktigt bra. Så att på återseende helt enkelt. Ses snart igen. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Se om vi får igång motorn nu. Ja, exakt. På första.